1, 2, the revolution will be colorized. 1, 2, the revolution will be televised. 1, 2, the revolution will go on and on and on. Do you love your country? Do you love God? Do you love your country as much as you love God? Would you still love your country if they put a microchip in your brain or a microchip in your body somehow and control you and tell you where you can go and where you cannot go? Do you love God or do you love your country? Revolution will be televised. Välkommen till Tvtimsweden. Avsnitt har ingen aning. Covid-test. Man är helt inne i det här. The revolution will be televised. Almost gone. Almost free. I'm uploaded to 1177. I'm sorry. Jag är uppladdad till 1177. I'm uploaded to 1177. QR code. I can go wherever I go. Does that mean I'm free? Or is it the revolution that will be televised? Do you love your country? Even if they put a microchip in your body and control every step you go, every move you make. I prefer to love God before I love this country and any other country in the world that put a microchip in my body. I don't have a microchip in my body because I refused to take the microchip in my body. Tack alla ni som var i Stockholm igår. Tack alla ni som var i Göteborg. Tack alla ni som världen runt går ut och förklarar för de här dårarna vad det är som händer i den här världen. Jag har människor i min egen släkt som efter 60-100 mails inte förstår skillnaden på IgG, antikroppar, B-celler och T-celler. Jag har människor i min vänskapskrets som inte förstår skillnaden på naturlig och kemisk immunitet. Som inte förstår vad frihet betyder. The revolution shall be televised. Vad är det med folk som gör att man kan tycka illa om sin familjemedlem? Eller bete sig skamligt mot en släkting, eller en granne, eller en vän. För att your country put a microchip in your system. Vad är det som gör att de här människorna inte förstår när man säger klara saker rakt ut som att hej, jag får inte lov att gå på bio. And the reply is, of course you can't. You didn't take the microchip. You should love your country. Before you love God. No, not me. Jag vägrar. De här människorna har blivit smutsiga av någonting i det här mRNA. Och jag säger absolut inte alla. Det finns de många som är på vår sida. Och vilken sida är vi på? Är vi emot vaccin? Nej. Ingen av oss är emot vaccin eller bra medicin. Vi är för valfrihet och frihet. Inte att en QR-kod ska få bestämma vart du ska gå någonstans. The revolution will be colorized. Jag sitter som vanligt här, hemma hos Prince, i hans fantastiska studiekomplex i Minneapolis. Chanhassen, som orten heter utanför Minneapolis i Minnesota. Där de svarta barnen får lära sig att de vita barnen har varit stygga mot dem i 400 år. 400 years. Som Bob Marley sjöng med Peter Tosh, som ni såg i mitt intro. Nu vill de lära de vita barnen i Minnesota och i hela Amerika. Revolution will be televised. Att vi ska hata varandra. Att vita barn ska be om ursäkt till svarta barn för slaveriet. För white supremacy. För vit överhöghet. Vänta nu här.
Det är 14% svarta i USA om jag klarar min 30-40-70-statistik idag. 14% svarta som aldrig har haft det bättre någonstans i USA. De har det bättre än vad de någonsin hade och har i Afrika. De har det bättre än vad de någonsin har någon annanstans. För att de räknas inte längre som slavar eller som svarta eller som en lägre stående människa. Det finns rasister. Det finns scumbags. Det finns det i alla länder. Det finns det inom alla arter. Men vår art är nog den värsta när det gäller den biten. The revolution will be colorized, sjöng Prince i en låt som heter The War. Som jag nu lyssnar på i min bil, i en kassett. Den kan finnas på Spotify. Om ni inte har lyssnat på den låten, typ 30 minuter lång, gå in och lyssna på den. Han skrev den på 90-talet. Som så många gånger tidigare var långt, långt före sin tid. Den nya plattan, Welcome to America, som ni ser på min vägg ibland, skrevs 2010 och är pricksäkert som Bibeln om hur den yttersta tiden skulle se ut, exakt vad som händer idag. The revolution is being televised. The war will go on and on and on. För nu vänder sig människor mot människor i hela världen, i alla länder, i alla byar, överallt. Ovaxade får stryk av vaxade. Do you still love your country? Well, they placed that microchip in your system. Babylon makes the rules. Babylon is the system, sjunger Rastafaris på Jamaica. Peter Tosh och de andra, Bob Marley, Third World, Bunny Wailer, allt vad de hette. Babylon i Bibeln är det forna Babylon, riket, för länge sedan. Men dagens Babylon är världsherraväldet av falsk religion och världsherraväldet av sataniskt politiskt styre. The revolution shall be televised. The revolution is televised. Varje dag ni ser FOM, varje dag ni ser Rapport, varje dag ni ser SVT, TV4, CNN, Fox News, MSNBC, vilken kanal ni vill runt om i hela världen. The revolution is being televised. Do you still love your country? While they place that Babylon system makes the rules microchip in your system. I don't. Det här är inte Bibeln, men det skulle kunna vara. Det här är min 2021 colorized calendar for free people. Okej. Okay. Peter Wahlbeck höll ett fantastiskt tal igår på Plattan. Min gamla platta där jag vid trappan till höger om åkte rullskridskor och skate på det gamla Newsport House en gång i tiden. Peter Wahlbeck sa på sitt eget sätt: The revolution is colorized. För Bibeln hade rätt, sa han flera gånger. Men Bibeln hade rätt. Det är sataniskt. QR-koden 666. The number of the beast. Do you still love your country? While the Babylon system makes the rules and put that QR code as it is in your system. Viable, liable and spiable. I don't. Människor i hela den här världen går omkring och är livrädda för ett virus som nu statistiskt visar sig vara farligt för de som har comorbidities, för de som är svaga, äldre och sjuka, och som kan vara farligt för alla, förvisso, som vilken förkylning, som vilken influensa som helst. Men är det rätta botemedlet att media och politikerna och våra regeringar, the Babylon system makes the rules, att de ska bestämma vem som får gå på bio, vem som får gå på restaurang, vem som får spela tennis i Australian Open, vem som får gå på en konsert. The revolution is being televised.
Vi måste inse att den här världen går käpprätt åt helvete, antingen för att politikerna bara är sataniska till sitt sätt, till sitt beteende. Eller så finns det en satan som enligt Bibeln slungades ner till jorden och inte längre har tillgång till himlarnas domäner. Och nu vet om att han har en kort tidsfrist kvar och därför sätter in nådastöten på jordens befolkningar med hjälp av sataniska regenter, aka våra politiska system. Babylon makes the rules. Do you still love your country or do you love God? Do you accept to get the microchip in your system, inside your body by a shot, or two, or three, or four, or five, or more? I don't, because the revolution is being colorized. The revolution is televised. Media slingrar sig, sluddrar sig om att Trump kör den stora lögnen om V-fusk. Fast att demokraterna vet om vad de gjorde och nu försöker stoppa Trump att göra det de gjorde mot honom, som man inte har för avsikt att göra. För allt han behöver göra är a televised revolution, right side, at the rally, och förklara varför the rules of Babylon is wrong. Varför man ska ha valfrihet när det gäller spolarvätskan. Varför man ska välja själv. Varför man inte ska tvinga på barn det här. Varför man ska tvinga på barn att ha en munblöja. Ett land som tvingar på sina barn munblöjor från 3-4 års ålder. Låter dem äta lunchen ute i minusgrader. Inte låter dem spela tennis utomhus med 30 meters avstånd. Är det att bry sig? Är det kärlek för våra barn? Eller är det the revolution colorized by Babylon's system making the rules? Men frågar de oss? Nej. De frågar inte ens oss när de ska sätta in en ny ledare för vårt land. De bara gör det. Vet ni varför? Because Babylon made up the rules. Alltså, den enda räddningen för den här världen, världslig räddning, det är DJT, trumpeten. Det förstår inte folk. Den himmelska räddningen, konungen Jesus Kristus, som enligt Bibeln ska komma tillbaks och ta över regerandet som kung i himlen. Det är någonting som många inte tror på. Det är någonting som många inte kan tro på. Men jag kan ju säga så här. Det finns inte en chans att man kan tro på det om man inte forskar i när skriften började skrivas, när skriften avslutades och vad kungen i Bibeln, Guds son Jesus Kristus, lär ut. Om man inte ens är intresserad av att studera det för att se, oj, vad står det här? Nej, jag har inte tid, för jag läser bara Aftonbladet. The revolution is being televised. It's in the media. It's in the press. It's being colorized. Do you still love your country when they tell you what to think and feel about your neighbors, about your friends, about your parents and other relatives and siblings? I don't. Jag älskar mycket hellre den guden och den sonen i Bibeln, fast jag inte är med i någon organisation, fast jag inte kan bevisa någonting mer än att jag säger att man lär sig mer och mer ju mer man studerar, ju mer man läser, ju mer man forskar. Det gäller alla ämnen. Men jag vet en sak. Det här styret som styrs nu är smutsigt. Det är ett smutsigt styre som får människor att bete sig smutsigt mot de människorna som the revolution is being colorized. The Babylon system makes the rules. Do you still love your country more than God, even if they place a QR code in your system? I don't. Trumpeten sa en gång att the media är folkets fiende nummer ett. Åh, vilket ramaskri det blev. Han är inte klok. Han ljuger, han förnedrar. Vad ska vi säga för någonting? Liksom, han försöker få folk att lita på hans lögner. Och herregud, det är klart man tror på media. Det som står i tidningen och det som sägs på rapport, det måste väl vara sanningen.
Hur många intervjuer, hur många reportage, hur många artiklar måste dras tillbaks? Hur många journalister måste få sparken? Som Cuomos brorsa Cuomo på scenen. Och snart är fruktkakan Lemon. Hur många gånger ska de få ljuga för oss om det ena med det andra? Och sen komma tillbaka och knappt be om ursäkt. Och vi måste leta upp sanningen på internet. Som finns där ute. Men då finns det folk som säger, det kan väl inte ni veta. Man måste ju tro på det som står i tidningen och det som sägs på rapport. De skulle väl inte ljuga för oss. The revolution is televised. Okej. Nu är det så här. Jag blir uppladdad på 1177. Men inte genom att ta spolarvätskan. Utan genom att haft tur i oturen. Och fått fladdermussjukan för andra gången. Den här gången mycket, mycket mildare. Som jag skrev en mail till en person idag. Ja, jag var orolig och rädd när jag fick den första gången i december 2020 och blev frisk 7 januari men hade lite andningsproblem och dålig kondis i 2 månader. Självklart. Men när ambulanspersonalen var uppe hos mig för att jag var så nojig en dag så att jag ringde 112 och de kom upp här. Jag tyckte jag inte fick luft och det ena med det andra. Och de gick runt med mig här i lägenheten och tog, ni vet, syrechecken, va? Tim Borquist was ambulanced. Och de sa, va? Vi kan inte ta in mig. Vi kan inte ta in dig, förlåt. Du är inte sjuk. Du kan gå här och snacka med oss. Du har 97 i syreupptagning och 37 och 8 i feber. Du är frisk snart. Hej då. Och så gick de. Då insåg jag, media har lurat mig. Och när jag ringde till 1177, vet ni vad sjuksköterskorna sa? Ja, ja, ja. Men det kan bli värre snart. För om, när febern lättar så ta inte det med ro. För en vecka senare kan du få andningsproblem. Och hamna i jag höll på att säga på salgränska, men att hamna i en babyvagga med syrgas här uppe på akuten. De skrämde ju skiten av oss. Istället för att säga att de som har dött av det här, precis som nu till och med spöket Dr. Fauci tvingas gå ut med USA, det är nästan enkom åldringar, jättesjuka och vissa med svåra comorbidities. Och då pratar vi inte om några hektos jävla LCHF-kilo. Vi pratar 350 kilos figurer med astma och ångest. De kan dö av det här. Och 80-åringar som inte har någon kraft och får en sockrig yoghurt och sin diabetestablett och sin spruta. Klart att de dör av det här. Men mortality ratesen är ju lägre än från 2000 till 2020. Under hela 2021. Så det ljugs mycket om det här. Och det sägs mycket om det här. Men det är väl klart att det är en farlig sjukdom för dem som den är farlig för. Men det var väl alla influenser. Det är väl cancer. Det är väl diabetes och stroke och hjärtattack. Det är väl inga bra grejer. Men det är väl ingen annan gång som man har stängt ner en hel värld och förstört allting på grund av någonting som det hade räckt att säga. Tvätta händerna. Använd handsprit om ni vill vara extra försiktiga när ni har rört grejer ute. Använd mask om ni vill det, trånga utrymmen inomhus för säkerhets skull, ni som vill det. Även om många läkare och forskare säger att det inte är till någon nytta. Men att hålla på att stänga ner samhällen så att självmord och hoppa från balkonger, inte nu islamistisk balkongflygning utan helt enkelt desperationshopp, va? Som från 9-11 när det brann ganska mycket där när planen flög in. Våld i hemmet, alkoholism, droger, det har ju ökat lavinartat. Kolla på Australien när de beter sig. De sitter och kollar på tennis med masker utomhus. De går på gatan överallt i världen. Inte som så mycket i Sverige, men nästan överallt annars. Med masker utomhus. The revolution is televised for all to see. It's a microchip in your brain. A psychological microchip in your brain. Do you still love your country when they force you to have a microchip in your brain through a QR code? I don't. Nu ska vi se. Alltså, ni ser inte det, va? Men frisklinjen där på set är tjock som en spaghetti. Och nu ser jag en under att jag är smittad. Men den är så tunn. Den är tunnare än när jag blev smittad eller upptäckte då i måndags förra veckan. Så det innebär ju att om 2 dagar
är jag så kallat friskförklarad då. Jag fick ju då den här mailen från 1177. Vet ni vad det står där i? Du måste fylla i den här enkäten. Det tar ungefär 20 minuter. Och läs det här innan och fyll i det här sanningsenligt. Så kontaktar vi dig om det skulle vara någonting. Du bär på en samhällsfarlig sjukdom. The revolution is internet-sized. Alltså, the Chinese, sweet and sour sniffles, en samhällsfarlig sjukdom. Den är ju bara samhällsfarlig om jag avsiktligt går och smittar en person med comorbidities, alltså underliggande allvarliga sjukdomar, en äldre, en diabetiker som har 7-8 sprutor om dagen. Jag bär väl inte på en samhällsfarlig sjukdom om jag går ut, eller om jag skulle gå in i en affär och gå ensam och gå runt och köpa en citron och gå ut igen och betala de här självkassorna. Nu gör jag inte det. Jag väntar i 2 dagar till. För att jag vill ändå ta mitt samhällsansvar så ingen kan komma och säga till mig sen när vi såg det i en affär. Alltså, det är riktigt illa det här tvånget och hur de beter sig i Österrike, i Kanada, och att folket inte sätter sig upp mot den här degraderingen, den här skymfen, den här smittan som är långt värre än C19. Den här Babylonsmittan som får folk att tycka illa om andra folk, som tycker det är en självklarhet att du inte ska få gå på bio för du har inte tagit spolarvätskan. The revolution is being televised. Rapport 19.30. Aktuellt 21.00. The revolution is being televised. Do you have your microchip in your system? Did you take the washer fluid? Do you love your country as much as you love God? Or do you love God more than you love your country? Babylon makes the rules. Babylon makes the rules while the people suffer. Babylon makes the rules while the people suffer. Det sataniska världsliga politiska systemet bestämmer reglerna medan folket lider, sjunger Steel Pulse i en reggelåt från 1982. Och den är mer sann idag än det var då. Allting som sjöngs av Bob Marley, Redemption Song, Freedom, Freedom for All People, är mer sant idag, eller behövs mer idag än vad det behövdes när han sjöng in den 79, släpptes 80 Redemption Song. Därför tog jag med Bob Marley på vignetten, för jag ville visa på lite Freedom Songs. Den låten skulle ha spelats egentligen på plattan igår och runt omkring i hela världen. Det finns andra Freedom Songs som är precis lika bra och textmässigt helt överlägsna all annan skitmusik som görs på många håll och kanter. Men gå in på Spotify eller så går ni in på YouTube och skriver och söker på, jag ska se om jag kan lägga det som en länk, The War med Prince. The revolution is colorized. Do you still love your country when they force you to take that microchip in your system? To take that washer fluid, to get that QR code in order for you to live your life as a free human being. Alla människor är födda fria. Alla människor är födda med en God-given right att få leva fritt, att bestämma vart man vill gå, att bestämma vart man vill resa, att följa de normala regler som kanske inte de heller är normala, men vi har i alla fall anpassat oss till att ta körkort, att ansöka om ett pass, att söka visum och så vidare för att få åka till andra länder. Det är en sak. Men inte att bli stoppade till den begränsningen. Att inte ens få vara fria i den begränsningen för att du tar ett eget beslut om din egen hälsa. Och titta framöver när ni ser på nyheterna på TV. Titta på de här människornas ögon när ni ser SVT, när ni ser TV4, när ni ser CNN, när ni ser BBC. Titta i deras ögon och minns de här orden. The revolution is being televised.
Tack för idag. TV Team Sweden, as always, här med er. Freedom 2022.